Hälsar vi oss välkomna tillbaka till nästa del i den här sessionen om att leda digitalisering. Och jag heter Thomas Fritz och är digitaliseringsstrateg i Region Västerbotten och har det trevliga uppdraget att få moderera detta spår. Det vi ska få ta del av nu är en presentation av Marika Kjernberg och Leia Johansson vid Region Västerbotten. Marika Kjernberg arbetar som avdelningschef på e-hälsa som är en del av verksamhetsområdet digitalisering och medicinsk teknik i Region Västerbotten. Marika har en bakgrund inom arbets- och organisationspsykologi samt specialisering mot evidensbasering och policy- och kunskapsproduktion på samhällsnivå. Har arbetat med affärsansvar på Previa samt många år i arbete som organisationskonsult och byggde upp ett inspirerande samarbete med flera internationella forskare. Marika hämtar energi av att odla på olika sätt, så går chileplantor och hon ganska bra ihop med varandra, så pass att det nu kommer frukt på två plantor trots vintermörker. Och Freja Johansson är digital transformationsledare i Region Västerbotten och har slutenvård och tandvård under sitt ansvar. Har tidigare jobbat som förvaltningsledare för journalsystem för anestesi och operation och innan dess ett antal år på Telia. Freja jobbar med transformation i en vid bemärkelse. Ungefär som Darja beskrev igår så ser hon att vi behöver kunna leda en radikal omställning av beteende på flera olika nivåer samtidigt. Hållbarhet och balans i livet är viktiga ledord för Freja och därför lever hon på en gård mitt ute i den här västerbottniska landsbygden. Så är hon inte inne på möten och driver digitalisering så hugger hon mest troligt ved eller matar hönsen. Men idag så är hon här tillsammans med Marika, så varsågod. Ja, men tack för den jättefina introduktionen, Thomas. Och Freja kommer att komma tillbaka lite senare. Det känns väldigt roligt att vara här. Jag känner också ödmjuk utifrån så mycket kloka, smarta saker som har sagt från många fina människor. Både igår och nu på morgonen också. Och bland annat från Thomas Måhlén som var på scenen här innan mig. Ja, och så blir det intressant att se vad vi ska få ut av det här lite korta, tajta seminariet. Men väldigt roligt att ni som är här och är med och lyssnar. Så. Det som jag tar med mig, några saker från gårdagen som Ann och Darja och Per pratade om. Som jag tycker så var återkommande. Det var jag med samskapande, att göra tillsammans, att dela kunskap med varandra, möjliggöra. Och sprida kunskap. Och jag tänker bland annat chatten som på de seminarier jag har varit del i. Jättespännande att se så mycket som delandes av kunskap och med kompetens som sker där. Så det är inte bara huvudtalaren som bidrar med kunskap och inspiration tycker jag. Det är jättekul att ni skriver mycket i chatten. Jag tänker också på det här som Ann var inne mycket på med att odla... Och bygga närvaro, att vara närvarande i en tid när så mycket förändras och så mycket pågår. Och mycket intryck, mycket förändring som helt enkelt pågår. Så viktigt det blir. Och sen också ödmjukheten inför att få jobba med så kompetenta medarbetare som jag tycker att jag har på e-hälsa. Så... Vi blev ombedda att skicka med en fråga så här i början för att reflektera kring under själva seminariet från arrangörerna. Och jag tänker att den reflektionsfråga som jag tycker kan vara bra att ha med är bara att det som jag och Freja pratar om. Vad får du själv för tankar kring din egen verksamhet och ditt eget ledarskap? Kanske ha den med dig och skriva kring det till varandra under tiden som vi pratar. Och sen kommer väl du, Thomas, att fånga upp frågor i slutet. Så, ja. E-hälsa. Vad är det för någonting? Socialstyrelsen definierar hälsa som fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande. Och att e-hälsa handlar om att använda digitala verktyg och att utbyta information på digitala sätt för att upprätthålla och främja hälsa. Och e-hälsa är en basenhet inom ett... verksamhetsområde som heter digitalisering och medicinsk teknik som också Thomas nämnde. Och vi har tre basenheter, IT, e-hälsa och medicinsk teknik. Och vi är ju en stödfunktion
Och jag tänker att rubriken på det här seminariet skulle lika gärna kunna handla om liksom stödfunktionernas behov av transformation. Det är inte bara hälso- och sjukvården som ska transformeras i den här digitala eran, utan vi också i våra sätt att arbeta och ja, men vår funktion. Sådär. Vi definierar digitalisering som verksamhetsutveckling med teknik. Och teknik må vara ja, men liksom sofistikerade saker sådär, som tas fram på olika sätt. Men det utmanande är ju själva verksamhetsutvecklingen. Och där kommer vi som osökt in på saker som berör styrning, ledning, ledarskap, medarbetarskap, hur vi samarbetar, arbetssätt, beteenden. Sånt som liksom berör oss som människor i organisationerna. Och det här behöver vi verkligen ge utrymme till för att få man ska säga, utväxling av alla fiffiga liksom, tekniska lösningar som, ja, men som vi implementerar och tar fram. Så det här liksom går ihop, tekniken och det mänskliga, för att vi ska få utnyttjan av alla digitala saker som implementeras i verksamheterna. Så, jag tänker så här också. Vi vill framåt väldigt, väldigt snabbt i den här tiden. Under covid så har ju trycket på digitaliseringen ökat. Något som vi har sett inom Region Västerbotten men också nationellt är ju att digitala vårdmöten har börjat användas mycket, mycket mer. Webbtidböcker och mobila incheckningar och så vidare. En mängd olika digitala initiativ som liksom har fått skjuts och fart och ja, men så här, tryckts ut. Och ja, men det är ju fantastiskt. Och utifrån att ja, men liksom behoven är så stora och ja, men, trycket är stort på digitaliseringen, så kanske vi skulle önska oss att världen såg ut ungefär så här, som en autobahn utan hinder och med frisikt framåt och omkring oss. Så där. Och där vi bara skulle kunna ja, men så här, leverera och trycka ut bra saker till verksamheterna. Men vi behöver samskapa. Vi från liksom, en stödfunktion som våran kan inte bestämma till vården vad som ska göras, utan vi behöver göra det här tillsammans utifrån de verkliga behoven som finns. Och i den här världen så tänker vi nog snarare, eller jag gör det, jag tycker att jag har många medarbetare som håller med mig, så är det snarare mer som att det är en djungel vi försöker röra oss och ta oss fram i bakom kulisserna. Sådär. Att det är ett ganska komplext system som vi ska verka i och där den här transformationen ska hända och ske. Och samtidigt så är vi också i en ja, men vi är som i en styrlogik som inte bara finns hos oss i Region Västerbotten, utan den har kommit nationellt ifrån och internationellt. Det som kallas New Public Management, som är en typ av styrlogik som bygger mycket på tillit till kontroll. Och den är inte bara dålig, men det gör att vi kanske lägger mer fokus på administration, på ja, men, hög grad av granskning, manualisering, standardiseringar. Och där handlingsutrymme och tilliten till människors liksom, omdömesförmåga och ja, handlingsutrymme till viss del begränsas. Och förstå mig rätt, vi behöver styrning, vi behöver kontroll, vi behöver granska. Så vi kanske behöver fråga oss, vad är värt att granska? Hur ska vi granska? Vad ska vi följa upp? Och att digitaliseringen kanske också ger ett litet fönster till att kunna ställa oss de här frågorna som en del i den här omställningen. Så, men jag tänker så här, om det var enkla tama problem som vi står inför och ska hantera, då skulle det säkert funka med liksom, att föreställa oss att vi jobbar som på en autobahn utan hinder och väldigt fritt så där tar oss framåt i en snabbt smart fordon. Men vi är ju faktiskt i ett väldigt, väldigt komplext system. Hälso- och sjukvården är superkomplext. Och det gäller även våra stödfunktioner, där även som ekonomi, HR med flera ingår. Och vad präglar då den här miljön? Jag tänker att den är väldigt rik, den är väldigt, väldigt spännande.
den kan uppfattas som ganska rörig, för det är många olika saker som händer och sker och pågår samtidigt. Det är ju inte bara digitaliseringsinitiativ som ska hanteras, utan det är kunskapsstyrning som kommer och andra initiativ som pågår parallellt. Och att verka i den här miljön är hyfsat utmanande. Så det kan uppfattas som kaotiskt och rörigt. Och inom komplexitetsteorier brukar man prata om att det är intrikata ömsesidiga beroenden. När man rör en sträng så påverkar det andra strängar. Och det kräver också, tänker jag utifrån ett ledarskapsperspektiv, att vi behöver förstås ta hand om oss själva. Vi behöver utveckla vårt individuella ledarskap. Men vi behöver tänka väldigt mycket på ledarskap för oss som system. Vad blir bra för helheten istället för att verka i enskilda stuprör i det här? I den här typen av miljöer brukar man också prata om att det behövs en typ av distribuerad kontroll. Det finns inte en eller två eller några enstaka personer eller funktioner som kan ha den absolut bästa lägesbilden. Utifrån vision och de här rörliga målbilderna som vi arbetar mot behövs många lägesbilder. Vi behöver många olika perspektiv. Och i den här miljön så tänker jag det finns många olika logiker. Många olika språk som behöver samprata med varandra. Vi brukar prata om att det finns bordiska och it-iska till exempel. Att lyssna och vara nyfiken på och lära av varandra för att vi ska kunna ta oss framåt på bästa sätt i den här miljön. Inom sån här komplexitetsteori brukar man också prata om emergerande ordning. Det vill säga att nya ordningar, nya system uppstår i systemet som kan handla om att funktioner förändras och nätverkanden, självorganiserande grupper uppstår. Och det tror jag är något som vi också behöver främja, stödja och möjliggöra. För på så vis kan vi också lära och bygga och utveckla kompetens kontinuerligt mellan varandra. Och att leda och verka och vara medarbetare i det här, det är hyfsat utmanande, tänker jag. Det är ett ledarskap som inte främst kan vila på att vilja ha kontroll över allt, utan bygger jättemycket på en tillitsbaserat ledarskap och tillit till samskapande och tillit till medarbetarens omdöme och handlingsutrymme inom ramar mot de här uppsatta målbilderna som vi jobbar mot och mot vision. Så jag tänkte lämna just nu så ska Freja få komma in och berätta lite grann hur det är för henne att jobba som digital transformationsledare i den här djungeln. Varsågod Freja. Ja, hallå. Tack så mycket Nalika. Nalika är ju min chef som ni kanske har uppfattat redan. Och det känns jättekul att vara här tillsammans, tycker jag, du och jag idag, och prata om det här med leda, digitalisering och digital transformation. Jag drar ner den där lite så. Jag är beteendevetare med digitaliseringsprofil i grunden och har ju, som Thomas nämnde tidigare, slutenvården och tandvården under mina ansvarsområden. Det jag kan säga, om man ska beskriva min roll, det är en ganska ny roll i regionen som har funnits ungefär 1,5 år. Och enkelt sagt kan man säga att vi är brobyggare mellan stödverksamheten och vården, kan man säga. Det är en av våra viktigaste funktioner och något vi verkligen ser behov av i den här digitala transformationsresan. Och digitala transformationsledare är också en roll som är katalysator för den här transformationen. Vi accelererar och driver på, men vi kan också vara grindvakt för hinder och ställa krav på att saker ska röra sig framåt i den riktning det behöver gå. Och i mitt arbete så krävs det, som vi varit inne på lite tidigare, Annalika har nämnt, det krävs ganska bra med mod och även en fingertoppskänsla, skulle jag vilja säga. Och det är något som för mig är baserat både på erfarenhet och på teoretisk kunskap.
Och jag använder verktyg i mitt arbete som jag pratat om tidigare och som Ann var inne på i början också när den här konferensen inleddes, med reflektion. Och både reflection in action, alltså under en, i en situation, men också reflection on action. Och då är det ju mer i after action review och såna här typer av verktyg. Men det är något som jag använder definitivt. Och jag kommer inte gå in så mycket på djupet om min roll mer och sådär. Men det kommer finnas en kort film också i länkarna om ni vill se mer på olika initiativ som jag har medverkat i. Men jag kommer att lämna det just nu. Vi är 4 digitala transformationsledare inom regionen. Och vi har delat upp tandvård och sjukvård i områden som vi har hand om. Och vi är 4 ganska olika personer med olika ingångar i det här. Men en gemensam nämnare för oss är att vi är alla erfarna förändringsledare. Och vissa av oss har bakgrund från privat näringsliv och andra från vården. Och själv har jag mer av en hybrid av båda. Och i det här teamet så jobbar vi tätt ihop och stämmer av ofta flera gånger dagligen. Som Nalika säger, vi behöver hela tiden samla vår lägesbild för att kunna ha helhet för blicken. Det är stora kartor, om vi tittar på djungeln här. Det är stora kartor vi navigerar efter, kartor i stor skala. Och de har en hel del vita fläckar, det saknas broar ibland. Som jag nämnde tidigare så är en viktig del av vårt jobb och kanske den viktigaste att vara med och bygga de här broarna. Och nätverkande är ju en viktig del av det här också. Vi nätverkar på flera olika nivåer. Vi jobbar nära ihop med vårdens högsta chefer och med deras ledningsgrupper. Och vi driver frågan att digitaliseringen ska ägas av hälso- och sjukvården och stöttas av oss i stödverksamheterna. Ett annat exempel på nätverkande är ett nätverk av utvecklingskoordinatorer som jag med flera är medskapare till här i regionen. Och det är något som vi är väldigt stolta över och gärna vill dela med oss av. För att där har vi egentligen ungefär ett 40-tal personer inom sjukvård och tandvård som blir, man kan säga, som noder i ett signalsystem. Och med den här New Public Management som det arvet som vi plågas av fortfarande och många med oss i offentlig sektor. Det är ett botemedel mot det, kan man säga. För då skapar vi möjlighet att samverka över klinikgränserna, följa din patientresa och dela erfarenheter. Vi motverkar att man sitter och gör samma sak i korridoren bredvid, bara för att man inte vet om det. Vi har redan sett många fina effekter av det här. Så det är något som jag tycker är jättespännande. En annan del av vårt uppdrag, det är också, som Nalika var inne på, att bedriva transformationen och accelerera den inom stödverksamheterna hos oss. Vi behöver helt enkelt bli bättre på att dra åt samma håll och bli bättre på att lyssna. Och på så sätt kunna hjälpa vården bättre. Det är det vi är till för. Så det är på flera nivåer, det nätverkande som vi gör. Och vi har ju Nalika som chef och alla vi som har henne som chef, vi har ju fått vänja oss vid att använda såna här verktyg som både mindfulnessövningar, after action review som jag nämnde tidigare, och teamet ligger högt i fokus. När vi pratar om ledarskap och mig som medarbetarskapet blir ju här då, så är det ju det jag behöver för att kunna verka i en sån här roll. Det är ju verkligen inte en chef som tittar över axeln och detaljstyr eller försöker liksom på det sättet kontrollera det jag gör. Utan jag behöver ju någon som ger mig höga frihetsgrader och mandat att fatta snabba beslut on the fly när det krävs. Jag kan behöva omprioritera, avboka, vad det nu kan vara. Och jag kan också behöva rycka tag i Nalika och för en 5 minuters feedback eller avstämning i något som dilemma som dykt upp eller så. Och då kräver jag ju inte färdiga svar av henne, men jag kräver eller behöver ett närvarande ledarskap. Men då kan man ju tänka så här, hur kontrollerar man då att medarbetaren gör det hen ska om man leder på det här viset? Det verkar ju svårt. Och jag skulle säga att det har motsatt effekt. Man vill göra bättre ifrån sig om man har en ledare som jobbar på det här sättet utifrån min erfarenhet.
För samtidigt som Annalika gör allt det här så sa hon redan från dag ett när hon blev min chef att hon hade höga förväntningar både på mig som individ och hur vi samspelar i mitt team. Och de här verktygen som vi varit inne på tidigare med mindfulness, reflektion, after action review och allt det här. Det är någonting som jag har med mig också när jag möter vården. Och det är egentligen det enda som jag tycker att man verkligen kan förlita sig på och falla tillbaka på när man navigerar den här snåriga terrängen och har rörliga mål hela tiden. Och jag har som sagt tagit med mig dem ut i vården. Jag har testat mindfulnessövningar med varierande resultat. Jag kan i alla fall säga att det har varit en minnesvärd upplevelse för er som var med. Men så är det. Och just det här ledarskapet där chefen är mer en facilitator istället för en aktivitetsfigur som har alla svaren är ju också någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Och det vet jag att flera av er har varit inne på tidigare igår också. Och när vi träffar ju mitt team Nalika en gång i veckan och har våra veckosynkar. Och där har vi minst sagt högt i tak. Vi kan ha vilda diskussioner. Det är inte alltid vi håller med varann och sådär. Men det är befriande för då kan liksom hela känslospektrat. Man kan få vara sig själv och säga det man tycker och sådär. Och det behövs också ventileras på det här viset i en sån här roll som vi navigerar i. Där är väldigt mycket som är ofärdigt. Och vi får liksom leva i det varje dag. Men det som ändå är en röd tråd i när vi liksom samverkar med Nalika, det är att vi har alla en hög respekt för varandra och varandras uppdrag. Och det är den här typen av ledarskap som jag ser att vår tid behöver och personer som jag då för att lyckas i vårt uppdrag. Jag kommer stanna till här igen och släppa in dig Nalika igen. Tack. Ja, men tack Freja för det du bidrog med här och ja, men fint beskrivet tycker jag om hur ni arbetar och så, hur vi samarbetar. Så där så tänkte jag bara gå igenom några punkter som jag tänker så här, men vad har jag blick på i mitt ledarskap? Vad försöker jag bidra med och vad jag tror också är ja, men viktigt i den här världen? Så dels ja, men att leda en föränderlig, väldigt rörig värld. Jag tror det första är att liksom ge okej till det. Att ja, men det är rörigt och det kommer fortsätta vara det. Det är helt okej. Och samtidigt så behöver vi ha någon typ av vision och någon så här målsökande inriktning i den här liksom digitaliseringsresan. Det är ju som superviktigt. Så att vi har någon typ av ramar som vi rör oss mot. Fokus på systemiskt ledarskap. Att leda tillsammans med andra ledare och tänka vad blir bra för helheten snarare än för mitt lilla stuprör. Och stärka oss på så vis. Liksom ett ledarskapssystem inom organisationen. Att se på mina medarbetare som medledare. Jag är inte den som kan ha bäst blick på allting. Vi behöver varandras lägesbilder och vi behöver hjälpas åt att leda på den här resan. Vi behöver bygga psykologisk trygghet och med det menar jag att man behöver känna sig trygg med att dela idéer, tankar, komma med kritik eller ifrågasättanden. Våga fråga, visa att man inte kan. Blir superviktigt när vi ska skapa en så lärande intensiv miljö tillsammans. Och som människor så tror jag överlag så vill vi komma till jobbet och känna oss ja, men kompetenta, dugliga, kunniga. Så det är ett stort steg att ja, men visa att man som inte kan allting, att man behöver ställa frågor, att man delar med sig saker. Idéer och tankar innan allt kanske är färdigt tänkt så där. Jag tror att vi behöver bygga den typen av miljö. Inom e-hälsa brukar vi prata om att vi ska våga vara lökiga. Alltså våga ställa de här frågorna som man tänker att ja, men det här borde jag kunna. Så. Men vi måste det för att också bygga gemensamma lägesbilder och bygga röd tråd tillsammans på vägen. Jag tror det behövs mycket medkänsla i den här djungeln. Att vara rädda om varandra, oss själva men också tillsammans. Det är utmanande, det kan vara ganska ångestskapande, oroskapande att vara i så mycket, pass mycket ovisshet och inte riktigt veta vad som ligger runt hörnet. Och röra sig i den här rörliga, föränderliga världen. NHS som är
Englands motsvarighet till våra regioner. De har skrivit en text som heter Caring to Change. Och som hänvisar till ganska mycket forskning. Där man ser att medkänsla korrelerar väldigt väl med organisationer som har god förmåga till liksom, innovation i praktiken. Och det är också deras kärninriktning i deras ledarskapsfilosofi. Alltså medkänsla. Så det är inte bara så här... Japp. Vi ska skynda på här. Skapa trygghet jag inte veta. Det har vi pratat om. Och reflektion har ju Freja varit inne på. Att främja samarbete. Teaminginställda beteenden. Sådär. Lyssnande. Främja inre motivation. Hög autonomi till våra medarbetare. Bygga tillit. Och att främja omdömesutveckling. Där någonstans. Så det var väl vad vi ville dela med oss. Eller hur, Freja? Att ja, men världen är rörig och krörlig. Och det är som det ska. Och vi behöver hjälpas åt tillsammans. Sådär. Då vet jag inte. Finns det några reflektionsfrågor, Thomas? För den lilla stund som är kvar. Tack så mycket. Jättespännande, jätteintressant. Ja. Man skulle vilja höra mycket mer, men tiden springer fort ifrån oss när man har roligt som vanligt. Som sagt, vi hinner inte med så jättemånga funderingar och frågor, men bara en kort. Om ni tänker liksom Robinson, om ni bara får ta med en sak till den här djungeln som ni pratar om, ett verktyg för ledarskap, vad skulle ni använda då? Vad säger du, Nadika? Lyssna. Ja, tack. Och Freja? Mm. Freja då? Vilken svår fråga tänkte jag först och främst. Den här var jag verkligen inte beredd på. Lyssna på magkänslan och ha bra musik i hörlurarna. Men det är ju två. Så lyssna på magkänslan. Så lyssna och lyssna på magkänslan. Stort tack för det.